Okej, okay, nästa. Tabellen visar kostnaden för ett visst arbete. Som ni ser där. Tid x och sen kostnad är lika med 100 plus 200x. Välj tre lämpliga x-värden och beräkna kostnaden i värden. Jag brukar börja med 0, 1 och 2. 3 säger de här, men det räcker med 2 egentligen. Därför att om du har två punkter så då har du redan linje. Men vi väljer tre punkter. Så när x är 0 så har vi 100. Addera med 200, multiplicera med 0 så har vi bara 100 kronor. Där är vi. Okej. Okay. När det är 1 så har vi 100. Addera med 200, multiplicera med 1, då har vi 300 kronor. Så är vi där. Okej. Okay. Om det är 2, addera med 200, multiplicera med 2, så har vi 500. 400 plus 100. Där är den. Så sen ser ni att den går så här. Se till att ni gör linje också, inte bara punkter. Jag har lite dålig penna, så jag kan inte riktigt komma överens med den. Jag ska göra sakta då. Ja, det gick ändå. Okej? Okay? Det var inte så rakt, men det gick. Så, vi ska svara på frågorna. Markera punkterna i ett koordinatsystem och rita sedan grafen. Det har vi gjort redan förresten. Okej? Okay?